och välkomna till Mr. Maka. Det är jag som är Tobias. Och det är jag som är Maka. Och idag ska vi köra Sound Effect Challenge. Och den som förlorar kommer få en här på sig och gå till BK och ta en fika. Och det går ut på det är att vi ska hitta på olika ljud som vi ska härma. Och så är det domaren Johanna som kommer bestämma vem som gör det bäst. Säg hej Johanna. Hej. Tyst. Ja, Ja. då kör vi igång. Gammal telefon. Vem ska börja? Du eller jag? Börjar du? Ska jag börja? Ja. Alltså, när det ringer. Ja. Ja, gamla telefoner gjorde inget annat. Nej, den är för ny. Ja. Jag menar alltså riktigt gammal. Nej. Men du måste. Annars har jag ett poäng. Ja, men gör det på en gång. Ja, jag har ett poäng då. Du vill in och fika. Polissirener. Okej. Hej fan. Vadå? Ja, det var faktiskt Maka som var bäst där. Haha, bam. Taskigt. Bam. Räv. What does the fuck say? Jag tänkte precis. Okej. Ja. Låt den sväva någonting. Ja. Det får vara mitt ljud. Du. Ja. Bara din räv då. Ska jag berätta vad du sa? Vad? De låter exakt nästan som hundar. Ja. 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 Men, låt som en räv då. Ja. Ja, voff. Mm. Ja, då vann ju du. Ja, 2-1. Pålande vatten. Va? Pålande vatten. Vad är det? Men typ en bäck. Oj. Du vet väl hur pålande vatten låter? Ja. Går du aldrig i skogen? Jag har ju gått över en bäck när jag gick till skolan. Ja, jag har gått över en bäck. Jag gick över en vecka, jag gick i skolan. Är det ditt slutgiltiga ljud? Okej. Det lät typ som en sån där sån här snöstorm. Men gå och lägg dig. Nej. Det lät som ett vattenfall. Ja, då är det jag som får poäng. Det bestämmer inte du, det bestämmer hon. Ditt lät som ett vattenfall och ditt lät som typ en snöstorm. Så bam. Ja, vattenfall är ju närmare Bam bitch! fotsteg. Nej, du får inte... Nej. Du får inte bara med munnen. Hur fan ska man härma fotsteg? Mm. Det lät väldigt lika. Du hade med arga steg och du hade med vanliga steg. Det är det som är då. Ja. Nej, den var jättesvår faktiskt. Så jag... Ni får ett varsitt i så fall. Ett varsitt. Ja, jag kommer inte kunna.
Vad står det? 3, 2. 3, 2. Skramlande nycklar. Tobbe börjar. Skrämmande. Fan kan man göra? Det blir bara kill. Okej. Ofta det var så svårt. Ja, faktiskt. Ja, jag tänker på vilket bästa sätt man kan göra nyckelljud på. Första. Grrr. Jag vet inte. Kring. Ding. Men Tobias fick vinna den faktiskt. Yes! 3. Hiss. Jävla fort han åkte. Ja. Jag är så tråkig gissar inte bara. Ja. Med turbo. Ja. Ja. Maka vann. Våning 3. Hörru du, på våning 3 nu. Ut ur min hiss. Skrikande bebis. Det är som du jämt. Oh. Det blir svårt att slå. Ja, det blir det. Jag måste... Just det, jag kör en sån där rappa bebis. Det måste jag säga. Nu ser du väldigt obehagligt. Jag vill ha mjölk. Okej, Tobbe vann. 4. Tugga tuggummin. Och så tittar du på mig. Jag vet inte. Du bara, var det rätt ungefär? Ja, Tobbe. Det låter mer som en gris. Ja, Macka vann. Men vad fan. 5. Jag gjorde inblåsning. Bläddrande papper. Ja. Det där var ju kort. Nej. Aldrig dragit i böcker liksom. Ja. Macka vann. 6. Nej, 6-4. Ja, 6-4 är det väl, för att jag har ju tagit 10 stycken. Ja, just det. 6-4. Prutt. Följ. Ja, Macka vann. Men, ja.
Boom! Tobbe ska fika. Ja. Och den som vinner får bjuda. Nej. Jo. Nej. Jag kör. Säg vad du ska göra för jag ska bara dansa. Jag vann 7-4. Vart det väl? Ja. Yes, och det betyder att Tobbe ska ha peruken på sig. Vi ska nu dra till BK så ni får hänga med dit och så kör vi utåt där. Men ni får ändå se han i peruken när vi är där. Puss och kram. Hejdå. Hur känns det Tobbe? Det känns bra. Jag bara kör. Jag funderar på vad jag ska ha. Tack. Tack så mycket. Jag tar en kopp kaffe. Vad ska du ha? Jag tar te. 54. Ja. Tack så hemskt mycket för att ni kollar på den här challenge och tumma jättegärna upp klippet, dela och prenumerera. Tryck här för att prenumerera och tryck här nere för att se vår förra challenge med Jonathan som var namnsång challenge. Så får ni ha det så bra tills nästa vecka. Hej då.